Hej och välkomna till kanalen och ett nytt år. Idag är det fredagen den 6 januari. Nådens år 2023, det är 13 dagen idag. Det snögar. Det har vi fan gjort i flera dagar här nu. Men det gör inget, det gillar jag. Och den här liraren är jag förkyld som fan. Och det beror på att i onsdags gick ut alldeles för tunnklädd och var ute alldeles för länge i de tunna kläderna. Och det straffade sig, märkte jag. Sov vi skitdåligt i natt. Jag slumrade väl till här på morgonen efter. Jag tror fan klockan var 6:30 eller någonting, som var 10 helt plötsligt. Det är ju sånt som händer. Jag har dåligt med batteritid kvar också, ser jag. Det här blir ingen lång vlogg. Vädret idag är, som jag sa, snögar. Det ser ut så här ungefär. Så det blir ingen utespring med kamera idag. Jag kommer nog hålla mig hemma här och inne hela helgen. Fast jag måste gå ner och hoppas att det där jävla apoteket är öppet. Här är mitt på dagen. Jag behöver ha lite kraxmedicin och kanske nässpray också. Så får man hålla sig inne och sitta och läsa. Titta på SVT Play. Om det finns något kul att se där. Och vad kommer det här året bjuda på då? Ja, jag är lite rädd för att det kanske blir ett skitår till. Börsen har ju öppnat bra den här veckan. Faktiskt jävligt bra och stark öppning, och sen får man väl se hur länge det håller i sig. USA-börsen har väl inte öppnat lika bra. Många europeiska börser har väl öppnat hyfsat bra, om jag nu kommer ihåg rätt. Jag tittade ju på det här igår. Så det är ju alltid något, så hur länge det håller i sig. Jag kollade väl lite, så jag sa väl i förra vloggen där om pensionerna. Så man är lite fundersam över hur det blir med dem. Och jag såg den här allmän pension heter den. Den hade väl ökat med 484 kronor i netto. Det är något som inflationen redan har käkat upp. Så det var väl en höjning man kunde ha varit utan kanske. Sen vet jag att jag får ifrån sig alla många håll. Så jag har ingen riktig koll på vad det kommer bli. Men det ser man väl här på utbetalningar här i januari. Om det har höjt någonting. Eller har höjts någonting. Men förhoppningsvis med någon rejäl eller real pensionökning blir det väl inte. Misstänker jag. För då skulle man ju behöva ha haft en ökning på. Fan, vad ligger den där jävla inflationen på 11% minus räntan? Ja, man skulle behöva haft en pensionsökning på 9,5% ungefär om det ska bli någon real pensionökning. Ukraina-kriget verkar hålla i sig. Det lär väl inte ta slut så här. Och det ställer ju till rätt mycket med världsekonomin och massa annat skit. Jag har ju då snikat på elen som fan här sen i våras i princip. Så att jag betalade under 100 kronor den här elräkningen för januari. Och det är väl rätt skönt. Jag tror det vart under 100 eller vart det strax över. Det kan man ju stå ut med. Det är bättre än att det kommer något på 10-15 000 som en del säkert råkar ut för, och kanske ännu värre. Och det här är ju något som regeringen måste komma till rätta med. De här jävla elpriserna, de här jävla energipriserna, det får man ju hela EU borde ta tag i det här på något sätt. Det är helt jävla vansinnigt. Och en sån här prismodell också, känns det som att den är inte genomtänkt. Eller det kanske var, men man hade inte mer här utifall att det blir krig någonstans, så kanske vi inte kan ha den här modellen.
Så långt var inte de tänkte. Aj, ursäkta om det kliar näbben. Så att jag vill inte så där jävla, vad ska man säga? Jag är inte så där jävla säker på att det här blir ett bra år. Jag hoppas att jag har fel, men som det ser ut nu känns det inte som att det blir något bra, utan det blir ett skitår till, tyvärr. Jag kan ju inte göra så jävla mycket åt det, men man får försöka göra det bästa av situationen, som det heter. Och jag blir bara hesare och hesare av att sitta och snacka, så att jag tror jag stänger av. För den här vloggen blir en kort vlogg. Jag kan väl säga det ändå, lite som ni kanske vet, så brukar vi försöka kolla koll på vad det är för fåglar jag ser. Och igår tog jag en kort promenad ner till centrum, ett ärende, och tog min lilla omväg hem och gick förbi alarna här nere. Då satt det ju ett gäng grönsiskor där och käka så mycket de orkade från alkottarna. Och den som fågeln som var närmast mig, den var nog på 2-2,5 meter, och den verkar inte bry sig ett skit om att jag stod där. För den käkade för glatta livet. Och sen med de andra, några som satt rätt nära där också, de blev lite stirriga efter en stund som de flög därifrån. Men den där, den tittade väl bara upp, och det kändes som den tittade rakt på mig, och sen bytte magerian och fortsatte käka. Jag tycker det är rätt kul att vara med i såna här situationer. Det är alltid kul om man kan komma nära fåglar. Och vintern är ju mycket lättare, för att jag tror de tar större chanser för att få i sig den mat de behöver ha. Och jag för mig att tättingar eller småfåglar, sisker, är ju inte så stora. De är ju så här någonting. De behöver ju käka 25-30% av sin kroppsvikt, har jag för mig, varje dygn. Eller om det är mer. För att överleva. nog om det. Eller har sett något annat kul. Ja, jag har sett lite sidensvansar också. Men det var ju före jul här. Och jag har sett korp rätt ofta här inne bland husen också. Periodvis. Men jag ska faktiskt ge mig ut i det här snövädret och gå ner till centrum och hoppas på att jävla apoteket är öppet. Men jag kör vi på som vanligt det här året med, har jag bestämt mig för. Så får vi väl se vad det blir för typ av vloggar. Men något elände får man väl ihop, hoppas jag. Så att till nästa gång får ni ha det bra. Adjö!